heter Maja Österbro, jag är 27 år gammal och jag är konstnär. Och jag heter Sara Österbro och jag är 31 år gammal och är också konstnär. Jag heter Dennis Delver, jag är 28 år gammal och verksam i Göteborg och Bollebygd som konstnär. Och tillsammans har vi skapat Boy Konsthall i Bollebygd. Vi behöver er hjälp till aktiviteter som kommer ske under våren här i konsthallen. Vi vill skapa en öppen konsthall och en öppen verkstad dit du kan komma och skapa gratis. Och vi vill också göra en jurybedömd utställning där vem som helst kan ansöka bara man bor i Sjuhärad. Och en till grej som vi vill göra, det är att skapa ett konstnärligt råd i Bollebygd. Och för att detta ska bli verklighet så behöver vi din hjälp. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.